11.57 löser ekvationen utan räknare, så svara exakt. Ser ni nu att vi har bråkekvation, alltså ekvationen med bråktal. Det är division som vanligt, så vi ska använda division istället. Så till exempel nu då, skulle jag kunna flytta, kan man flytta den här? Nej, okej. När det handlar om division, motsatsen på den är multiplikation. Så om jag multiplicerar, därför att jag har nämnaren som är 2, om jag multiplicerar den med 2 i täljaren då, så får jag 2x dividerat med 2, så får jag redan x direkt det här. Förlåt. Så får jag redan x direkt här. Ett x redan får jag. Men jag måste se till att jag ska göra dem också i höger led också. Så har jag 6 multiplicerat med 2 dividerat med 4. Är det 12 dividerat med 4 är det 3. Den här är 12. Om man säger så. B då. Vi har 3 där. Så vi kan väl multiplicera också med 3 där direkt. Där i täljaren. Och 3 också på höger leden täljaren också. Så om man räknar alltihop den. Den här blir 1. Så har jag x redan där nere. Så har jag 2 multiplicerat med 3 är 6. 18 delar. Kan man förkorta den med 6. Alltså 6 gånger tabell går till 18. Så det går att förkorta med 6. Förkorta. Så har vi en tredjedel. C. X är på höger led. Ibland det kan vara svårt att tänka på det sättet. Så om ni tycker att det är jobbigt att tänka på det här sättet. Så kan ni flippa dem. Byta platsen bara. X. Dividera med 2 är lika med 6 tjugondelar. Eller dividera med 20. Och sen fortsätter ni som vanligt. Vi har 2 som är nämnaren. Så vi måste multiplicera det med 2. Täljaren. Vi måste göra också på höger led. Och sen fortsätter vi som vanligt. Så har vi, den blir 1, så har vi x är lika med. Vi har 12. Dividera med 20. Så kan vi förkorta den med 2. Med 2? Nej, med 4 räcker det. Med 4 kan vi använda. Men om ni ser inte den direkt så går det bra också att göra 4, 2 och sen 2 en gång till. Nu krånglar det. Nu ska vi se. Okej. 4 och 4. Då x är lika med 3 femtedelar. Det är vi nämnaren som är 12. Så kan vi väl multiplicera täljaren med 12. Och gör vi också på höger led. Och det här blir 1. Har vi x där nu. Har vi 24. 16 delar. Och ser ni att 24 och 16 kan man förenkla genom att använda 8. Så har vi 3. 2 där. Eller kan man skriva 1 och 1,5. Det får ni bestämma vad ni vill använda. Om det är 3 halvor eller 1 och 1,5.